Erika Persson hoppar av college, nu avslöjas anledningen bakom. Erika Persson har börjat på Pitzer College och hon trivs som fisken i vattnet på skolan. Men nu berättar hon att hon ska pausa i en termin, här är anledningen. Erika Persson har hunnit fylla 21 år och det firades med dunder och brak i Stockholm. Tillsammans med mamma Gunilla Persson, 64, hade hon styrt upp en födelsedagsmiddag på Hasselbacken i Stockholm och därefter blev det en kväll på stan. När hen träffade Erika inför firandet berättade hon om förväntningarna på kvällen. Ja, det ska bli jättekul. Det kanske blir fest sedan, vi kanske kommer gå ut lite, berättade hon för Hent. För 2 år sedan började Erika på college. Hon berättade då för Hent om glädjen eftersom hon kom in på sitt förstahandsval. Jag kom in på mitt förstahandsval Pitzer College. Det är ungefär en timme från LAV, det är ett av flera olika college i samma område. Det är en riktigt cool liberal konstskola där jag får göra allt jag brinner för, berättade Erika då för Hent. Erika tar paus från college, en termin ledigt. Erika berättar att hon trivs väldigt bra på college och allt går jättebra. Men efter att ha studerat ända sedan förskolan kommer hon nu ta ett kortare studieuppehåll. I höst kommer jag ta en termin ledigt. Jag kommer resa lite och typ göra min egen grej. Jag kommer göra det hjärtat säger till mig att göra. Du vet, det är som ett äventyr. Jag kommer nog vilja fokusera på min konst och musik och så går jag tillbaka till skolan i vår, säger Erika och fortsätter. Alltså jag har så många saker som jag vill göra. Jag älskar ju skolan, men det är så många saker som jag vill göra, men jag har inte tiden. Det är så många grejer som jag inte kan göra för jag inte hinner. Gunilla Persson om Erikas beslut. Att ta en välbehövlig paus från skolan efter så många år är något som många studenter gör och mamma Gunilla står helt bakom Erikas beslut. Det är väldigt bra. Hon har ju gått i skolan sedan preschool utan någon paus. Så det är bra för studenter att kunna växa själva och känna verkligen vad de vill göra med sina liv, säger Gunilla till Hent och fortsätter. Det gjorde ju jag också. Jag åkte till Israel och var reseledare mellan gymnasiet och universitetet, så det var ju en period som jag inte gick i skolan. Det har varit bra tycker jag.